själva som inte hinner ropa på snuten. Okej, töntdyckar. Ni har just vunnit en resa till Mars. Jag kan inte se. Kommer de undan så åker vi fast. Hoppas ni gillar kängurus, för nu ska ni få åka till Australien. Se till att jag kommer härifrån och skjuter ut de där tre töntsnattarna i rymden. Vi fattar precis. Jag fastnar. Hur tror du vi ska fixa det här? Hur enkelt som helst. Det är bara att skjuta tills du träffar. Men kolla! Hämta strålpistolen! Försök bara om ni vågar. Varsågod, kom och ta den! Vi måste sticka härifrån! Bra idé! Jättebra idé! Fest!